Corvette och tävlar för Visby ridklubb. Och så släpper vi in startnummer 103 Frida Holmsson. Angelica, varsågod och rid. Och det blev en felfri rytm inom tiden. Då har vi den sista startande i den här klassen och det är startnummer 103, Frida Holmblad, som rider på Valkyria och tävlar för Studebys ridklubb. Frida, varsågod och rid.